Han är en av två i Sverige som har uppnått sjunde dan. Den näst högsta nivån i Aikido man kan nå. Han är efterfrågad i hela världen som Aikido-lärare och har 75 resdagar på ett år. Innan han dör. Men han trivs bäst i hemmalokalen i Guldheden. Är det så enkelt som det ser ut? Nej, det är det ju inte, utan här ligger ju många års träning bakom på både mig och den killen jag kastade dejan här. Sen är det ju det att jag vet ju exakt vad som ska ske. Och det går in i hans kraftcentrum och kasta. Så det är inte lätt, men vi tränar ju på detta successivt och bygger upp detta många år. Kan du beskriva Aikidons själ? Ja, det är en svår fråga, men man kan säga så här att just detta, att vi är tävlingsfria, att vi tränar tillsammans med målet att båda parter ska utvecklas. Vi konfronterar inte med varandra, alltså man går kraft mot kraft, utan vi går med kraften. Sådana här saker är väldigt utmärkande för Aikido, så skulle man kunna säga att det är lite grann av själen då. Hur ser de ut som kommer hit och tränar? Mycket kan man säga är människor som reflekterar alldeles oavsett sin bakgrund. Det är människor som är intresserade av det här med utveckling. De är inte intresserade av att jämföra sig med andra eller tävla. Ska man ta någonting som är gemensamt, så är det just att detta är människor som är reflekterande, tänkande människor. Hur länge tror du att du kommer att hålla på? Det är också en sak med Aikido, att det finns liksom ingen bortre gräns. Man blir inte för gammal. Utan man kan väl stappla runt på mattan lite grann sådär, även när man är i väldigt hög ålder.